Ja, precis som Johan i barnprogrammen nämnde så är det nu dags för årets kanske höjdpunkt. Therese Granqvist från Drömhus, Henrik Jonsson från Kannan och AIKs Christer Nordin är några av de kändisar som spelar i årets mest spännande hockeyturnering. I Lilla Sportspegeln ikväll varvas matcherna med glimtar från årets höjdpunkt. Fyra lag ska göra upp om mästartiteln i Lilla Sportspegelns Supercup där alla möter alla. Vi träffar Tom och Jerry och så får vi se de bästa inslagen under året. Här är Lilla Sportspegelns årskrönika. Välkomna till Lillas årskrönika. Förutom årskrönika så kommer det bli den största ishockeyturnering mänskligheten någonsin sett. Det var väl i alla fall lite överdrivet, men vi återvänder till vårt lag och tränar lite på målskyst. Ja, gör vi. Ja, gör vi. Över till Mats Nyström. Hej! Hej! Ja, vilken fantastisk turnering det här kan komma att bli. Vilka lag, vilken kvalitet. Ta bara Hagen. Det där gänget från Östergötland som har gjort sin egen hockeyrynk. Ni kanske minns dem ifrån ett inslag i Lilla Sportspegeln i år. Här är hockeylaget som tagit saken i egna händer. De kallar sig Hagen efter namnet på gården där deras hemmaplan ligger. För det här är grabbarna som så gärna ville sköta sig själva att de skaffade sig en egen bana. Den är en gammal kräftdamm i skogskanten. Här har redan hårda bataljer utkämpats mot lag från Rimforsa och Gärdala. Men för att hålla den i speldugligt skick krävs inte bara en kall vinter. Det krävs också en hel del jobb. I höst har mycket vatten runnit ur dammen. Så nu täpper de till utflödet för att höja vattenytan och få en större bana. Det är mycket slit och ändå finns det riktiga rinkar att para till. Om man åker in till Rimforsa så är det massor av folk som ska spela också och då får man inte träna hur man vill och så här. Så det blir ju mycket bättre att ha en egen plan. Är det det som är den största poängen med det här, att ni bestämmer allting själva? Ja, det kan man säga. Och sen slipper vi åka in till Rimforsa. Det är mycket bättre när man kan ringa runt och så bestämmer man att vi ska vara vid 8 och spola. Åker vi hit och spolar, det är perfekt. Åker hem, äter frukost kanske. Och kommer hit vid 12 igen, då fin plan. Många timmar har de lagt ner på att snickra sarg, laga målburar, göra en ismaskin av ett gammalt oljefat och jobba ihop flera tusen kronor till utrustning. Och i de mest storslagna planerna finns en läktare uppe vid dammen. Fast ja, det blir väl så svårt då. Och sen vet vi inte om vi får bygga ut där, för de har ju djur i hagarna. Så vi vet inte om vi får bygga ut där ännu. Vem har du tränare? Nej, jag är coach. Du är coach? Ja. Är du nöjd med laget? Ja, det är det. Vilket skulle vara det största idrottsliga målet i vinter? Jag slår in på körlägset. Brukar ni slå då? Nej, det brukar vara inte så jämnt, men för det mesta har Rimforsa vunnit, tror jag. Men i vinter ska ni tvåla dit då? Ja, det ska vi. Hagen anfaller när bröderna Johansson tar sig upp på högerkanten, driver pucken, drar en motståndare, passar till fram till Erik Tidman som kommer fri med målvakt och skjuter i mål. 8-0 till Hagen som gör en fantastisk match och utklassar Rimforsa fullständigt.
Här har vi Hagens glada gäng på Kärrtorps idrottsplats i Stockholm och de ska möta TV-sportens reporterlag i den första matchen. Hagen i vitt alltså, 21:an Henrik Segersten, 9:an Marcus Johansson, Erik Tidman. Rykande skott i stolpen, Henrik Jonsson i reporterburen har tur. Saknar kontroll här, pucken mellan benen när den är på väg ut. En av spelarna, Marie Lehmann, har halm i skridskorna eftersom skridskorna är alldeles för stora. Lehmann får balansproblem. Johan Månsson, skickligt placerat bakom Jonsson som ändå är på väg ner åt rätt håll, men helt utan fart. Han liksom bara sjunker ihop när Månssons skott kommer. 1-0 till Hagen. I TV-sportens reporterlag handlar det väldigt mycket om Albert Svanberg som har pucken här. Passning till Bernt Lagergren. 1-1. Lagergren ofta rätt placerad och utrustad med en distinkt målkänsla. Svanbergs förarbete elegant och genomtänkt. Och det är smidiga killar som kramar om varandra efter det där målet. Hagens Marcus Johansson helt fri. Henrik Jonsson på väg mot världsklasskänsla i mål. Berte, första målskytt. Ja. Känslan? Nej, jag vill tacka Albert Svanberg. Han är en mästare där bak. Vilken blick han har för spelet. Så det var bara att sätta dit klubban. Men i sanningens namn, de är inte så jättebra. Det är de. Det tycker jag. Jag kör lite småta ut. De har klubborna mellan benen och drar och... Är någon spelare i andra lagen som ni är speciellt rädd för? Det var med långt hår då, eller han den där lilla... Katarina. Ja, det hade skulle vara hon. Ja. Och farlig. Andra perioden och intensiv press mot Hagens mål. Mikael Leinegard. Framför mål finns Katarina Hultling. Frenetiskt kämpande. Hultling omkull av utmattning efter anfallet. Kanske är hon en bättre programledare än hockeyspelare. Mikael Leinegard på nytt. Och det är ett 2-1 till reporterlaget. Hagens målvakt Niklas Johansson aningen skymd, men visst är det snyggt av Leinegard och målgesten är stulen. Johan Lundell svarar inte bara i telefonen på TV-sporten, han kan passa också till Leinegard. Tillbaks igen Lundell, 3-1. Hagen på jakt efter reducering, Erik Tidman, Henrik Segersten, Tidman igen och det är 3-2. Men det räcker inte för gänget från Östergötland. Vinsten går till reporterlaget i den första matchen. Ja, vi tackar reporterlaget och domaren och Hagen. Okej. Och vi tackar Hagen för god match här från reporter med ett trefaldigt hurra. Hurra! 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 Katarina, första matchen vinst. Ja, men det är, jag tycker faktiskt att vi gör en väldigt bra match. Gjorde du några mål själv? Nej, det gjorde jag inte. Jag hade lite svårt med det här med offside-regeln. De fick skrika på mig hela tiden. Hur son. Ja. Men jag blir chansig, vet du. Hur är ditt lag, tycker du? Jag tycker de är strålande. Jag måste säga att jag tycker de är väldigt bra. Jag tycker Marie Lehmann, halm i skorna, det tycker jag är ett tecken på att kämpa och tåga verkligen. Nästa match är Lilla Alliansen mot Stjärnlaget. Stjärnlaget med Anders Limpar, Christer Nordin och många andra. Men frågan är om vi inte hittar den hetaste stjärnan i Lilla Alliansen. Nämligen Evelina, tjejen som är bäst i Arlandas killag. En lång försäsong är äntligen snart över. Och Arlanda Hockeys bästa poängplockare förra säsongen i 84-orna har en klar målsättning med sin hockey. Att komma och träna där. Är det du tänker på när du tränar första säsongen för dig? Ja. Att man ska nå dit man vill. Så. Då går det bättre på träningarna. Är det några andra i ditt lag som har samma målsättning? Ja. De flesta har det. Så vi tänkte spela en femma där ihop. Från Arlanda. NHL alltså. Och herrlandslaget Tre Kronor är hennes främsta mål. Den här säsongen tänker hon ta en plats i Upplands TV-pucklag och tränar hårt för att nå dit.
Ja, träna hemma också. Själv. Varje dag. Försöka... följa upp dem. Så. Det är lite själv. Pappa har hjälpt mig lite vad jag ska göra så. Annars är jag som har hjälpt upp det. Hon är snabb och kvick och så är bra på anfall när hon kommer fri. Hon är jävligt iskall. Hon är snabb och bra klubbteknik. Ja, hon är snabb, teknisk, bra lagkamrat. Lagkapten i hockeylaget och i år blir det första säsongen med tacklingar. Något som inte är tillåtet i damhockey. Det är roligt att tacklas lite. På vilket sätt? Men om man liksom är sur på någon i det andra laget så kan man liksom dra till en tackling istället för att haka och åka ut och få en utvisning för det. Det är bättre för det också. Man får ju tacklingar också. Man försöker stå så nära sargen som möjligt. Så att man inte står en meter ifrån och flyger man in, då kan man bli skadad. Ja, snart börjar hockeysäsongen. Det känns kanonbra. Skit härligt. Så! Lilla alliansen består av spelare som varit med i Lilla Sportspegeln under året. De möter stjärnlaget med bland andra fotbollsspelaren Anders Limpar och Therese Granqvist från hitbandet Drömhus. Längdhopparen Mattias Sunneborn saknar siffra på ryggen. Jag vet inte om det påverkar skridskoåkningen, men här är han i alla fall ute i svårigheter. Christer Nordin blev svensk mästare i fotboll med AIK år. Helt fri med Kim Martin här. Nordins Peter Forsberg fint nära att få hem. Anders Limpar är en annan svensk mästare från AIK. Nästan lika rapp i handledarna som i fötterna. Gillar att trixa även om pucken ibland går förlorad. En artist. Här kommer en annan showman. Billy Hamren från Arlanda. 1-0 till Lilla Alliansen. Stjärnlagets mål vaktas av fotbollsspelaren Jens Gustafsson från Hammarby. Det gäller att vinna tekningarna. Anders Limpar. Blixtrande attack på vänstersidan. Lille Jonas Dahlin försöker komma i kapp. Mycket nära kvittering i slutet av första perioden. Jag ska tacklas. Jag ska bara tacklas. Andra perioden. Planens vinsting. Jonas Dahlin fäller Christer Nordin med en tripping. Han är tuff, denne Dahlin som spelar hockey med Djurgården till vardags. Drömhus Therese försöker hitta drömpassläge men lyckas inte. Istället Alliansen och Billy Hamren nästan 2-0 i numerärt underläge. Stjärnlaget är lite tyngre och Nordin och Limpar börjar hitta samspelet. Limpar gräver fram pucken i hörnet. Anke Edvinsson, ett stenhårt skott. Styrning Christer Nordin och det är 1-1. Inte mycket kvar nu och stjärnlaget börjar få övertaget. Christer Nordin och Limpar, det är svårt för Alliansen. Limpar bakom mål. Försöker hitta Nordin. Som inte riktigt hittar pucken. Istället Billy Hamren. Sekunder kvar. Hamren full fart på skridskorna. Har med sig Evelina Samuelsson. 2-1 till Lilla Alliansen. Eller? Nej. Slutsignalen har börjat innan Evelinas skott kom. Jag måste vara ärlig i det här fallet. Signalen har gått. Och sen blir det mål efteråt. Och det är ingen kul att vinna på fusk, va? Han fick en lax av oss och inget av er. Eller? Och jag är inte köpt. Då summerar vi den första omgången i den här turneringen. Hagen mot reporterlaget. Den matchen slutade 2-3. Knapp seger för reporterlaget. Sen var det Lilla Alliansen mot stjärnlaget oavgjort 1-1 efter en mycket spännande match. Nu ska vi till en spännande sommarsport. Bahamas i Västindien. John Michael Majol var med i en reklamfilm och fick leka med delfiner. Han är uppvuxen i USA men bor nu på gränsen mellan Skåne och Halland. Och nu för tiden händer det att han dyker upp i bassängen i Båstad. Att John Michael gillar vatten är kanske inte så konstigt eftersom hans pappa är en känd dykinstruktör. Som bland annat lär honom hur man andas så att pulsen blir lägre. Då använder kroppen mindre syre och man kan hålla andan längre. Och just att hålla andan har gjort John Michaels farfar världsberömd. Det finns till och med en långfilm, Stora blå, som handlar om dykaren Jacques Majol.
Han var den första att göra världsrekord på 100 meter. Att dyka ner. Djupt alltså? Ja. Hur länge måste man hålla andan då ungefär? Hans dyk tog ungefär 4 minuter. En dykare? Ja. Men för John Michael är inte det viktigaste att hålla andan. Han njuter och leker när han dyker. Är det? Almost. Så. Ja. Okej. Okay. Thanks. Yeah. And I'll take a picture of you when you roll back. Familjen har just varit och hälsat på farfar nere i Italien och dykt i det varma Medelhavet. Och John Michael har glömt bort hur svinkallt det kan vara i svenska vatten, speciellt det här året. I can't do this. I'm freezing. I'm so cold. Come here. I'm freezing. Come here. Just swim to me. Trots båtdräkten så är det så kallt att det gör ont i hela kroppen. Finns det aldrig någon när du tycker det här, pappa och hans vatten, jag kräks på det? Nej, nej, det tycker jag aldrig. Jag älskar vattnet. Det är säkert, även när det är lite kallt. Ja, när det är lite kallt så får man inte vara in så himla länge. Men när det är bra så är jag inne i 2 timmar. Den här dagen var det inte så bra, men efter några minuters uppvärmning känns våtdräkten skönare. Undervattensvärlden vid Hallands Väderö är spännande. Fast inte lika färggrann som i Västindien. Och äventyret med delfinerna är förstås det häftigaste som John Michael Majol varit med om. Tror du att du ska bli dykinstruktör eller något du också en gång i tiden? Ja, dykinstruktör och sen kanske forskare. Ja, vad ska du forska då? Under vatten saker, plankton och sånt. Ja, det är du intresserad av. Ja, hur det bildas och sånt. Fortsättning på Kamerjärje följer. I andra omgången möter Lilla Alliansen reporterlaget. Här är matchen igång och det är riktigt snurrigt för Henrik Jonsson i reportermålet. Han simmar omkring på isen och lyckas på något undigt vis klara situationen. Johan Lundell till Marie Lehmann, men vad tog pucken vägen? Reporterfolket kanske är snabba i munnen, men desto trögare går det med skridskåkningen. Alliansens små kvicksilver spelar bra. Billy Hamrén 1-0. Hamrén är en av turneringens absolut bästa spelare. Har du sett strålande hockey? Ja, det är jättebra. Det är kul att döma när det är så välspelat. De är verkligen sportsliga mot varandra. Det är så här vi domare vill ha den. Andra perioden, Evelina Samuelsson. Vilken härlig fart. Reporterbackarna totalt förvirrade. Alliansens spelarna kommer som en myggsvärm. Och Henrik Jonsson sliter i målet. Angelica Lorsell, 2-0. Angelica spelar med Lidingös pojklag och med AIKs flicklag. Och Henrik Jonsson är förkrossad. Albert Svanberg, bäst i reporterlaget, jobbar desperat för en reducering. Han vill göra det själv. Stoppas av målvakten Kim Martin. Hon spelar med Hammarbys pojklag, födda 1986. Jakob Hård, Thomas Pettersson, Marie Lehmann. Reportrar som börjar förstå att matchen kan vara förlorad. Evelina Samuelsson, slalomkör, precis som hon vill. Räddning Henrik Jonsson. Billy Hamrén, ett eget äventyr. Hela vägen. Jakob Hård faller mot isen. Och Mikael Einegard är passiv. Men Hamrén är säker. 3-0 till Lilla Alliansen. Stor hockey av det lilla laget som vinner. Spela tillbaka. Pixigt och pixigt, va? Vad gör du? Grå, du tycker jag. Johan, stackaren får ju ropa att det är så, det är så, det är så. Jag kan ju inte ens. Vet ni, nästan det roligaste med den här turneringen, det tycker jag är att man får pröva så många underliga skydd. Jag har aldrig haft någon hockeyskydd på mig tidigare. Inte är något bra på det här, men det finns annat jag inte är något bra på heller. Basket till exempel. Fast det finns det många som är duktiga på.
Tänk på Järfälla-platsen att köra bort alla som inte är från Järfälla där, va? Vem var här? Annette, bra. Tänk på att det är biljetter direkt. Var de här gula ser ut som solbiljetter. Det ska bli derby i Fryshuset. Alik mot Solna. Och Manne som är tjejernas coach delar ut kvällens jobb. I halvlek och termat och sådär, okej? Nina, Malin, vi ska gå ut i parkeringsvakten. Ja, men nu gick vi. Ja, de har gått ut. Först ska man vara svetttorkare. Det är bara några stycken. Innan vi börjar så drar vi ut liftarna och sådär. Och tvätta planen. Tvätta korg, eller där, grejerna. Sätter upp massa reklamskyltar och typ. Och matchen är mest att man svettorkar och håller upp tunneln som de springer igenom. Och så läktar värdar som visar var man ska sitta och så. För det är så olika. Och så städar vi efteråt. Parkeringsvakt är väl inte det roligaste jobbet den här kvällen? Men han får inte stå där, om man inte har reserverat. Det är bättre att få vara inne i hallen och dela ut affischer. Malin är en av kvällens svetttorkare och att vara ensam inne på banan i en fullsatt hall kan vara ganska pinsamt. Alltså stäng av den här kameran nu. Alik har två amerikaner. Nummer 15, Jason Wells, är den ena av dem. Och tjejerna i söder tycker att Jason har allt. Han är snygg och han är bäst i laget. Nej, men han är så här gullig, han har så snygg kropp och han har så här mycket utstrålning. Och han har så gulligt ansikte. Överarmarna bara, värsta silikonkuddarna. Och Jason med silikonkuddarna dominerar i Alvik. Men Solna kommer mer och mer. Sätter poäng. Alvik ligger under i pausen. Jag vet. Men Jason mår inte riktigt bra. Han har varit sjuk hela veckan. Det är därför. Jason tar chansen att sätta spektakulära poäng så fort han får chansen. Men Solna leder och Alvik missar sista skottet i matchen. Solna vinner derbyt. Och tjejerna är jättebesvikna naturligtvis. För basketen är ju så viktig. Spelar så stor roll i deras liv. Ifall vi har matcher på lördag så kan vi till exempel inte gå ut en fredag kväll och så. Nej, det är lite så dåligt. Då måste man ju liksom vara hemma. Så. Mm, då man hemma tar lugnt. Tycker ni att ni missar någonting i basketen? Som man skulle egentligen ha velat hinna med lite? Man ju, till exempel som om man måste vara hemma en fredag kväll och sådär. Det är liksom, det är det man missar i så fall, men det får man offra tycker jag. Ibland är det ju så här kvällsbio och så här nattbio överallt, så gratis till Kärrtorp till exempel. Och det hinner man ju aldrig gå och se på, för man är alltid match dagen efter och så. Man ska städa hela läktaren först innan vi kan göra någonting med den. Okej? Okay? Men vi börjar med skyltarna nu, kör! Okej, okay, då kör vi! Och nu är det trista jobbet kvar, att städa hallen. Det är tungt att sopa golvet efter en förlust. Men livet går vidare. Jättebra jobbat idag tjejer. Träning mot bitti 8:30 här, eller hur? Så vi är fram emot det. 1, 2, 3. Söder! Kan vi gå nu? Nej. Kör lite offer. Ja. Baklänges. Vad som har varit bli bättre. Det har hänt mycket i Lilla Sportspegeln under året. Och nu ska ni få suga lite extra på de godbitarna. När vi ligger där i stjärnan, då ska vi tänka på något härligt. Till exempel, som vi gör ett frisparksmål. Precis som David Beckham. V
Vi är i Katrineholm på Sörmlandsbanken Cup. Över 25 lag ska försöka ta sig vidare till nästa helgs slutspel. Det är bara segern som går vidare från varje grupp. Så det gäller att vinna varje match. Vi har Katrineholmslaget Värnbols FC gjort. På två matcher har de gjort 16 mål utan att släppa in ett enda. Är det kul att vara målvakten sån här dag? Nej, inte speciellt, för man får inget att göra. Men då har de inte mött Rågsveds IF ännu. De har inte heller förlorat. 13 är han inte heller dåliga. Så nu spionerar Värnbollsspelarna på Rågsved inför den direkt avgörande gruppspelsfinalen. Ja, vad snyggt det var. Snyggt mål. Det är 12 och 13 som är bäst, va? Ja, och målvakten. Nu är det kontring igen. Nu är det med mål. Ja. För den viktiga matchen lägger sig laget som vanligt i en stjärna, samlar ihop sig och fokuserar på uppgiften. Matchen har precis börjat, har bara gått 19 sekunder när Johan provar lyckan från 15 meter. Malin tar sig lite choklad för att få lite energi till dagens andra segling. Och den energin fick hon verkligen användning för vid första rundningen. Nu gäller det att ta sig upp och lyckas vända tillbaka båten på rätt köl. Ser ut att gå ganska bra det här. Men så tappar Malin taget. Och båten glider ifrån henne. Det är svårt att simma i kapp i den grova sjön. Men så får hon tag i centerbordet igen. Och hon kämpar och kämpar. Och visst lyckas hon. Hon har naturligtvis förlorat alldeles för mycket tid och placeringar på den här manövern. Hon hamnar långt ner i prislistan, men erfarenheten har hon ju vunnit. Roy är uppfödd till Liddenhund. Och om jag sätter Dogge bredvid, då börjar de bråkas. De har inte bestämt vem som är ledaren eller som är bossen. Då springer bara Roy åt ena sidan och Dogge åt andra sidan. Då blir det zigzag och då går det dåligt. Det är bäst att ha Roy och Nelly där längst fram. Roy, Nelly, Dogge och Annika mot mål. Det ser ut att ha gått bra. Men räcker det till en ny seger? Madeleine Johansson och hennes hundar har också åkt starkt. Det blir en stunds väntan på resultatet. Är du nöjd med insatsen idag? Ja, men jag är nöjd. Jag börjar bajta mitt i spåret. Så. Det tog några sekunder. Så. Måste du stanna då? Nej, de stannar liksom av sig själv. Här har Johansson på väg in mot mål. Annette Johansson så det går är på inte. Invägen och hon sparkar på ordentligt här på sista raken. Det går inte att påverka. Nej. Målskynket. Hur mycket tid förlorar du, säger du? Ja, några sekunder. I alla fall fyra sekunder. Här kommer hon in mot mål. Och det är ganska mycket. Dogge stopp ute på banan tog mer tid. Annika blev tvåa. 20 sekunder efter Madeleine Johansson. Och jag som heter Olle Gart i Ketchup Sport nu i VT. Woo!
Kom igen. Dun dun chi. Alla ska se ut så här. Han är stor, stark och rörlig. Sveriges bästa längdhoppare. Sunneborn och hans stjärnlag möter Rimforsa stolthet, Hagen. Väderpresentatören Anki Edvinsson är mycket bra i teckningssituationer. Och så Anders Limpar. Peter Berggren finns framför målet. Passar till Niklas Sjögren, nyförvärv och äventyrare. Berggrens passning är mycket stil. Det här går inte särskilt bra för kompisarna i Hagen. Peter Berggren vinner teckningen och så är det dags för Niklas Sjögren igen. 2-0 och vinst för stjärnlaget. Du pytsar in ditt första mål i turneringen. Ja, men det är inte det sista. Vad har du att säga om dina medspelare? Mattias strålande. Sunderborn. Strålande. Det är den spänsten, det har vi aldrig sett i ett hockeylag förut. Så det är helt perfekt. Den Limpan har ju inte världens sämsta bollkänsla direkt, så det här är kanongäng. Vi vinner. Du, hemma på Gotland, tränar du mycket? Ja, fast inte mycket skridskorna. Det var Lob-familjen som stod för det. Ja, om du drar paralleller med längdhopp då? Ja, men här på skridskor är det så frustrerande. Man vill så mycket, man kan inte. Och längdhopp så vill man och kan. Det är skillnaden. Vi summerar den andra omgången. Lilla alliansen mot reporterlaget. En utskåpning 3-0. Och stjärnlaget vann mot Hagen med 2-0. Betyder att Lilla alliansen leder serien med ett mål bättre än stjärnlaget. 15 av de bästa skidåkarna i landet har kommit den här kvällen till Målilla. Och vi hittar en hemmaåkare här, Henrik Gustafsson, 12 år gammal. Han tävlar i slalom också och är back i hockeylaget och är sedan duktig i speedway. Det finns ju vissa människor som passar för speedway, men det är ju inte alla. Nej. Gör du det, tror du? Ja. Om jag ska vara riktigt ärlig så... Ja, faktiskt. Ja. 10 minuter före start. Så värmer alla sina motorer. Skinnoverall, ansiktsmask, hjälm, handskar. En förare måste ha massor av skydd på sig. Henriks första hit. Henrik på ytterbana, längst till vänster. Det är lite spänd ut. Och går omkull. Den slår sig inte. Han kommer i mål som trea så småningom. Det var lite slarvigt gjort utav mig. Jag borde tänka mig för att inte gå in så skarpt. Ja. Men jag kommer igen i nästa i, tycker jag. Och yngste föraren, 11-åringen Christian Ingesson, lyckas inte riktigt. Han kommer här på tredjeplatsen, men cykeln stannar. Det är en slang som har hoppat av från avgasröret. Pappa knuffar igång Henrik till det andra heatet. Henrik i blå hjälm med nummer 8 på ryggen. Ligger trea här. Men gör en perfekt omkörning. Upp till andra platsen. Och jagar Jonas Davidsson som leder. Men Henrik får nöja sig med andra platsen. Men den är han glad åt. Ja, det var dubbelt så bättre. Vi ändrade lite på cykeln. Bland annat vi släppte i mer luft i bakdäcket. Och sen justerade vi luften så att han fick lite mindre. Ja, det såg ut som du hade bättre fäste nu liksom. Ja. Du gjorde en fin omkörning där. Ja. Jag är faktiskt lite imponerad om mig själv. Nu har hockeykompisarna kommit igång. Inför tredje heatet. Henrik på innerbana i röd hjälm tar starten före Mattias Nilsson. Det är egentligen de två. Men sen får han ge sig. Mattias åker förbi och Mattias Nilsson vinner heatet och hela tävlingen. Henrik blir tvåa i det här heatet också. Och nu har han varit trea, tvåa, tvåa. Men senare på kvällen, när mörkret fallit, då slår Henrik till och vinner äntligen ett heat. En begagnad speedwaycykel kostar runt 10 000 kronor, men Henrik har tur, han har en snäll mamma. Ja, den här min mamma betalat.
och den hade vi en motor och sen köpte vi ramen. Så du har två stycken? Ja. Måste man ha det? Nej, men det är ju tråkigt om en strejkar när man kommer till match. Henrik kommer till B-finalen och ligger tvåa här in i allra sista kurvan när detta inträffar. Rakt in i sargen. En otäck vurpa. Men Henrik är oskadd. Han reser sig, kan springa i mål med cykeln och får sin poäng. Och han är nöjd. Han blir sjua totalt och framförallt så vann han ju en hitseger. Så enkelt som möjligt. Lägg ner drucken i berghörn. Tredje omgången och näst sista matchen i Lillas hockeyturnering. Lilla Alliansens Evelina Samuelsson full fart mot mål. Och Billy Hamrén är med och lägger in 1-0 mot Hagen. Lilla Alliansen har ju guldläge bara de fortsätter att göra mål i den här matchen. Hagen då? Kommer här genom Erik Tidman. På andra kanten har han med sig Anders Månsson. Men Kim Martin är ruggigt bra. Hon har bara släppt in ett enda mål i den här turneringen. Intensivt tryck mot Hagenmålet. Alliansen imponerar. Carl von Sivers. Det är 2-0. Det är ju en styrning som ställer Niklas Johansson här. Hagenkillarnas ben verkar tunga. Det gäller att ha kraft för en lång turnering. Och det har Alliansen. Och inte minst Billy Hamrén. 3-0. Billy Hamrén. Ett riktigt elitseriedriv när han far fram. 4-0. Hagen får träna ännu hårdare hemma i Rimforsa i Östergötland. Evelina Samuelsson bryter sig in mot mål nästa som Mats Sundin eller Mikael Renberg. Oj, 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 5-0. Evelina Samuelsson. Nu kan bara en femmålsseger för stjärnlaget hota Alliansens turneringsvinst. Känns det tråkigt? Ja, det gör det. Ja. Det gör det. Men du kämpar, det är bra. Ja, det var bra var de. Men hur går det med planen där hemma då? Ja, det är inte så bra just nu, men... Mycket snö på isen. Ja. Fullt med snö. På hemma hos spolan och isen. Det blir mer lovet. Ta hand om det. Men ni har inte fått så många timmar på is? Nej. En enda gång har vi gjort det innan det här. Det är ju på dålig is, som man säger då. Ja. Så det finns viss förståelse att det inte gick riktigt så bra som ni hade tänkt er idag. Sen alla andra var mycket bättre också. De har ju kört skridskor också. Alldeles strax så möter lilla stjärnlaget. Det blir en spännande match, men först ska vi få se det här.
Katarina Hulting är konståkningskommentator och det visar hon ju här med den tjusiga piruetten. Frågan är hur långt en piruett räcker mot ett stjärnlag. Albert Svanberg spelade in Norrbottens TV-klocklag 1981 och attacken är kvar. Hiskligt nära 1-0 till reportergänget. Fortsatt press mot Jens Gustafsson i stjärnlaget. Mål 1-0 och det är ju Bernt Lillferlin Lagergren som gör det. Thomas Pettersson är bra på trav och bandy. Men här missar han ju grovt. Christer Nordin. Och så dyker Anders Timpar upp. 1-1. Henrik Jonsson kommer att ha mardrömmar efter det här snöpliga ingripandet. Eller var det verkligen ett ingripande överhuvudtaget? Ja, vi fick faktiskt höra här innan matchen att Henrik i mål, han är väldigt orolig i sidled för valkarna. Så då fick jag ta nu till höger och lägga mig. Det gick vägen. Okej, det är det som är trixet alltså. Ja, han är lite lönfet och det fick vi höra innan matchen, så det hjälpte. Anders Limpar igen. En tempoväxling. Susar förbi både Hård och Leinegard. Limpar. Och det är 2-1 till stjärnlaget. En uppvisning av en tekniker. Anders Limpar. Det är så, när man blir äldre så gör inte kroppen det hjärnan vill. Och i vårt lag har det gått så långt så att man vet inte ens vad hjärnan vill längre. Svanberg har naturligtvis rätt som vanligt. Christer Nordin är loss, Lundell efter och det är straff. Nordin mot Henrik Jonsson. Jonsson är gammal handbollsmålvakt. Ska han klara det här? En topprestation av Jonsson som nog inte riktigt vet hur det där gick till. Lagergren mot Limpar. Den där vinner Limpar. Otrolig räddning av Jonsson. Han sprattar nog lite grann extra för publikens skull också, den gode skåningen. Stjärnlaget håller sig kvar i anfallszon, pressar på riktigt hårt. Limpar ser upp också för Christer Nordin som får ett läge. Och det är 3-1. Nu börjar alliansspelarna bli oroliga bredvid. En hel period återstår. Men du missar straffen. Ja, jag tyckte att de skulle få hänga med lite längre i matchen. Det fanns ju andra i laget som ville lägga den. Ja, det finns alltid. Det är skillnad att lägga fotbollsstraff och hockeystraff. Ja, fotboll är mycket, mycket enklare. Det här är ju, det är inte mitt underlag. Det är för hållt. Du tar en straff. Jag tar en straff. Jag har knappt förstått det ännu. Jag ser att han går ner, precis när han tittar ner på pucken, då går jag också ner och tänker att han stänger av. Och så känner jag bara hur det smäller till i bröstet. Ja, det är stort. Andra perioden. Limpar bakom egen bur. Total galen passning till Leinegard och Jens Gustafsson. Katarina Hultling, bra jobb i mittzon. Riktigt bra till och med. Albert Svanberg, nu har hjärnan vaknat till igen på honom. Reducering, rutinerat av Albert Svanberg, den gamle räven från Norrbottens TV-pucklag 81. Reporterlaget är som fastvuxet i isen här. Christer Nordin ser pigg ut, det är 4-2 till stjärnlaget. Nu går Albert Svanberg en ensam match mot stjärnlaget och klockan. Kan han reducera en gång till? Svanberg, en fantastisk ishockeyspelare. Varför blev han reporter för? Ut med Jonsson ur målet. Toppning med 6 utespelare. Det går inte ändå. Vinst för stjärnorna med 4-3, men lilla alliansen vinner hela turneringen. Prisutdelning om en stund, men först ska vi se hur det gick mellan Tom och Jerry. Tabellen, den slutliga segrare, lilla alliansen med 7 poäng, 8 plus mål. Stjärnlaget har också 7 poäng, men bara 3 plus mål. Reporterlaget, 3 poäng, minus 3. Och sist kom Hagen från Östergötland, 0 poäng, minus 8 mål. Stor applåd för lilla alliansen! Varsågod. En tröja. Tack. Tack för oss. Tack för hockeyturneringen. Hoppas ni har haft det trevligt. Vi slutar med ett härligt collage från året som gått. Mattias, jag trodde att jag var en stor och hyfsat stark kille. Ja, men det är bara att lägga ner de tankarna. Alltså, ja. Den här, ingenting mot den här killen. Ja. Alltså, Lilla har ju utsett Sveriges starkaste man. Mm. Hallå Tommy, stopp! Oh, välkommen ska du vara, Tony Rickardsson. Hej
allihopa. Idag har vi hämtat hem Anja Persson från Europas alptoppar. Hon sitter här. Vi ska prata med dig lite senare. Mm, och då ska vi prata med Anja bland annat om laviner. Hej och välkomna till Lilla. Vi har flyttat ut i korridoren och byggt en minirejsbana över 16 meter lång. Mattias, kolla här, kolla. Jag har en 666 på efterpendylen här. Ja, med X7-transmission där på en halvdäckad bridning här. Det här är ju en 240. Nej. Du ser linjen här. Den är otroligt snygg och snabb. Och så X7-däck. Snacka god. Ja, nu kör vi. Så, nu ska vi se. Fram här. Där, och där kommer en bit till, ja. Okej. Okej. Du tjuvstartade, det blev rött. Okej, jag förlorade. Men alltså, du är i alla fall ingen proffs, för proffsen har vi här. Vadå proffs? Ja, men du är ingen proffs. Du är känd för ett hett temperament sådär. Och jag vet att du har ett litet speciellt förhållande till pinnarna i backen. Ja, eller temperament sådär. Det är inte... Jag försöker spåra mig själv att kapa käpparna. Liksom, de ska av och för att jag ska själv kunna åka så fort som möjligt. Så att i backen och grejer, då är det stenhårt. Men du vill ha av... Du vill slå av den bara för att komma igång sådär? Mina aggressioner, det är käppen det. Den är jättedum. Mannen med överarmarna som ni såg i inledningen, alltså Magnus Samuelsson. Grattis. Tackar. Varsågod. Lilla diplom. Grattis. Alltså, den här mannen är 2 meter lång. Det kanske märks. Syns. Mm. Om man ska ha den rätta hooken i innebandy, va? Då ska man lägga klubban på stranden i 8 timmar. Nej. Då ska ligga där solen. Nej. Titta här vad jag har. Liksom. Klubbladet och så. Nej, men det där funkar inte. Nu ska du se. Vänta. Ja, men... Nej, du kan inte ha en hårtork när du ska spela innebandy. Det funkar inte. Nej, men ta på den här nu. Så. Nästan alla gör det. Försöker hitta den rätta vinkeln. Den perfekta hooken. För att bli en bättre spelare. Därför kokar de klubbladet. 2 minuter ungefär. Då ska det räcka. Vatten sägs vara det bästa för plasten. För att den ska hålla sig bra så länge som möjligt efter vinklingen då. Plasten har nu mjuknat. Det är dags att börja vinkla. Använd en våt trasa för att inte bränna fingrarna. Bearbeta, forma bladet tills du är nöjd med resultatet. Den enda begränsningen är att hoken, böjen, inte får överskrida 3 centimeter. Jag tror jag ska till den lite här på mitten också. Nu är det lite svalare också så att då kan man ta med händerna så. Sen ska klubbladet kylas under kallt rinnande vatten i 5 minuter för att plasten ska stelna härda igen. Då ska vi värma över vanlig spisplatta. Om man tycker det tar för lång tid med vatten, om man tar någon tillräckligt stor gryta och så vidare. Spisplatta eller värmepistol går också bra, men var försiktig så att plasten inte smälter. Du vinklar och kyler på samma sätt som tidigare. Och det perfekta resultatet får du om du placerar klubbladet i kylskåpet under natten. Vad tänker du börja kasta på nu? Jag börjar med rollerblades. Du börjar med rollerblades? Ja. Okej. Okay. Ja! Stolpe in. Första hur bra som helst. Okej, okay, nummer 2. Vad tänker du ta nu? Jag tar svarta snowboard och eller skidor. Just det. Titta. Ja, men det går ju hur bra som helst det här. 2 av 2. Nu då? Fotbollen och specialpriset skorna idag då. Ja. Ah, jajamensan. Succé för Johan Kücükaslı. Det är alltså storslam på gång här. Och du tar ryggsäcken? Ja. Johan, allting. Grattis. Tack.
Jättebra.